Ja. Är det rolling nu eller? Vilket år det var, det vet jag faktiskt inte. Men jag tror att jag var en 16 någonstans. 16 år gammal och spelade i ett band som heter Shine. Och vi skulle göra en spelning som vi hade sett fram emot väldigt länge. Det var hela skolan där vi hade gått högstadiet hade en väldigt stor fest, liksom happening, och skulle komma mycket folk. För oss var det ju asmycket folk på den tiden att få spela inför. Så var där och byggde upp scen under hela dagen. Det kom en lastbil och lämnade lastpallar. Och så byggde vi upp en stor scen med hjälp av lastpallar i olika etager. Så här, och vi tyckte, shit, det här kommer bli asnice. Och hela kvällen gick och blev senare och senare. Och det strömmade in mer och mer folk. Och vi blev mer och mer peppade. Och det som händer är att det byggs upp en förväntan och vi märker hur publiken är taggade och peppade och sådär. Och vi tänker bara, yes, nu kommer det bära iväg här. Sen är det något gitarrintro som drar igång första låten och jag lirar trummor i det här bandet. Och det som händer är att vi har glömt, när vi bygger scenen så har vi lämnat ett mellanrum på ett par decimeter mellan bakre vägg och scen. Så mitt första cymbalslag som jag ska göra på trummorna får jag lite så här snedträff, missar, pallen står ostadigt. Jag är lite trött i det sammanhanget också kanske. Och missar, hamnar snett, så jag ramlar ner bak i scenen och fastnar. Och det är precis ett sånt mellanrum så att jag sitter fast. Så ligger på sida och har landat där, så de får, övriga bandmedlemmarna får komma och lyfta upp mig därifrån så att vi kan fortsätta gigget. Ja, det var lite jobbigt. Man kan säga att det var min epic fail.